Fredrik! Ja? Vad ser du fram emot idag? Poddinspelning. Hur länge har du legat i sängen då? Du har väl legat fan en och en halv timme tror jag. Ja, vart skönt ju. Att, ja, vi förbereder ju ordentligt här för inspelningen. Vi har ju tre stycken inspelningar. Ja, inte dåligt. Som vi ska göra. Ja. Och vi spelar in då med Mattias. Det börjar vi med, ja. Och sen så träffar vi Andreas. Och efter det så ska vi prata med Jenny. Det är superspännande. Jag vet att du, ditt halva ditt ansikte är typ så här belyst och andra är mörkt. Det ser ut som två ansikten. Ja, men det har ju det. En ond och en god sida. Jävlar mörkt det här blev alltså. Tja. Ja, hur går det med Ola och Conny på TV då? Ola och Conny. Ola-Conny, ja. Nej, men han har gjort sitt. Han kom ju bara två i korvätartävlingen här 2012. Så att jag blev lite besviken där. Jag trodde ju bättre om honom faktiskt. Men han gav sig. Han fick ge sig på mållinjen här. Kast. Mm, lite tråkigt. Hur många korvar hade du tryckt i det, tror du? Ja, fler än han som vann i alla fall. Han checkade 6 korvar. Det var inte jättemycket. Kan du tänka dig kanske göra en sån YouTube-video där du trycker i dig typ en 15 korvar? 15 vet jag inte, men och kan jag äta mer än 6 korvar i alla fall? Det är klart, det fixar ju du med. Ska vi inte göra en sån YouTube-video? Jo, det kan vi göra. En korvätar-video för spökpodden. Det hade varit skitkul. Jo, absolut. Du och jag tävlar mot varandra. Ja. På tid då? Eller vem som äter mest korvar på typ 15 minuter nu. Eller vem som äter 10 korvar snabbast. Ja, fy fan, men det kan vi väl göra. Ja. Om du tycker det är ideal då? Ska du vara med bröd eller utan bröd? Med bröd. Men du äter inte kolhydrater. Ja, men inte just nu nej, men det gör då. Det kommer aldrig bli någon tävling. Nej, Oskar han äter inte kolhydrater så det går inte. Men det tycker jag faktiskt att om man tycker att vi ska äta en korv. Äta en korv. Äta korv med bröd så ja. Många som möjligt. Ska man faktiskt ta och skriva i kommentarerna? Ja, det får man göra. Spännande. Punkt. Punkt. Ja, här sitter vi i Acast-studion då. Det gör vi. Och förbereder inför kvällens tre avsnitt. Ja, det ska bli riktigt kul faktiskt. Har du slipat på dina frågor nu? Ja. Du har suttit där på som rummet morgonen. Som sagt och kollat på korvätartävlingar. Ja, men vi har blivit inspirerad. Det har vi gjort. Nej, men det kommer bli riktigt bra. Vi har bra, spännande grejer framför oss faktiskt. Verkligen. Så nu håller vi på att testa tekniken här. Och det tror jag kommer att bli väldigt bra. Ja, det ser läckert ut. Nu är det så där. Nu är det så där. Knacka på den. Så här det funkar, vi får knacka oss fram. Ja, exakt. Ja, men då vet du hur vi ska göra. Nu vet Fredrik. Nu vet han. I know. Just do it, som står inte det. Bra. Gjört. Gjört bara, så jag blir nöjd. Gör det bara. Men idag så har vi ju faktiskt två fantastiska gäster som kommer spela in efter varandra. Och först ut är ju en otrolig själ. Det är det. Mm. Verkligen. Och hon heter Jenny Hamrén. Och hon är bland annat livscoach. Och vi känner igen henne från Tvillingsjälar. Och så var hon med på TV4 Nyhetsmorgon här för ett par veckor sedan. Så välkommen Jenny. Tack snälla. Kul att ha dig här. Jättekul att vara här också. Ja. Vad, fick ni åka långt till oss eller? Vi kör i Stockholm med Oskar men vi är inte härifrån så att Stockholm är stort för oss tror jag. Ja, det är för stort. Eller? Hon trodde att jag var från Falköping så... Ja, men jag kände lite, det är västgötsk dialekt, det hör man ju. Mm. Det lyser igenom. Det lyser verkligen igenom. Ja, vi bor ju alltså i Huddinge så det är på andra sidan stan. Ja, och hur långt, om vi pratar tid då? Ungefär 35 minuter. Ja, men det är ju inte långt. Nej, det är inte långt. Det är helt okej. Långt. Vi har kommit till Göteborg nästan på den tiden. Så det är lite glesare mellan husen på vägen till Göteborg än vad det är till Huddinge här, tänker jag. Lite så. Men Fredrik presenterade dig som livscoach och lite annat. Jag känner ju till dig från bland annat Kalla kårar, Tvillingsjälar som man har hört mycket om från er sida, dig och Andreas. Och du är inte bara livscoach, du får gärna utveckla egentligen vad du gör. Mm.
Man skulle kunna säga att jag och Andreas, vi valde att starta eget företag tillsammans. Där jag är livscoach, andlig mental coach och beroende medberoende coach. Och det är egentligen en lång historia varför jag valde att bli det. Men det vi också gör i företaget är också att vi åker till spännande hemsökta platser och undersöker. Och det här spelar vi in och så har vi en YouTube-kanal där vi visar upp det. Mm. Jag föreläser också. Ja, vad föreläser du om när du föreläser? Det jag föreläser om, det är egentligen min livshistoria. För att för ungefär 2,5 år sedan så levde jag ett liv som såg väldigt annorlunda ut än vad det gör nu. Jag levde med min man, min dåvarande man, och våra 4 barn. Vi hade varit tillsammans i 8 år och han tog sitt liv. Efter lång tids psykisk ohälsa. Och det här var ju naturligtvis en fruktansvärd resa att behöva ta sig igenom. Och innan det var jag inte livscoach, utan då jobbade jag som undersköterska på Karolinska här i Stockholm. Och levde som de allra flesta ett ekorrhjulsliv, om jag får kalla det så. Mm. Det vill säga, man lever ett liv där man, det går på repeat lite. Man funderar inte så mycket, utan man går upp varje morgon, man åker till sitt, eller man lämnar barnen, man åker till sitt jobb, man jobbar samma rutin varje dag, åker hem, hämtar barn, hem, lagar mat. Ja, ni fattar. Mm. Våra vanliga liv, säger jag. Ni känner igen det där. Vi gör det. Precis. Och då samtidigt leva med en man som mår väldigt, väldigt dåligt. Min föreläsning heter När fasaden rasar. Mm. För att han levde med en sån fasad. Vilket gjorde att folk som inte var innanför våra 4 väggar hemma, de förstod inte hur illa det var. Och jag var ju så att jag försökte skrika på hjälp. Alltså jag berättade åt alla håll och kanter, alltså han mår så dåligt, han vill inte leva. Han kommer ta sitt liv. Men det är ju obehagligt när någon kommer och säger så. Mm. Så att även våra närmsta var så här, men när vi ser honom så ser vi ju att han mår inte dåligt. Så var lite så här, Jenny, vad är ditt problem? Alltså lite så. Men då kände du att de ifrågasatte det du sa då? Eller hur kändes det, den tuffa situationen som ändå var idag, så inte bli trodd i det? Jag kände mig otroligt ensam. Och jag blev ju ledsen på honom. För att jag försökte säga till honom att det är ju jättekonstigt. Här försöker jag be om hjälp, alltså att vi ska få hjälp. Och du liksom någonstans försöker få det att se jättebra ut. När det är jätteilla. Så att det var en jättekonstig situation. Samtidigt som jag tog mer och mer avstånd ifrån de som var runt oss. Det finns ju kanske 5 personer som verkligen förstod mig. Alltså, även om de inte kunde se det med egna ögon så fanns de där. Och det är jag jättetacksam för. Men vad var varningssignalen där du kände att... jag vet inte, vad heter din man, för att fråga? James. James. Att James ville ta sitt liv. Vad var det som gjorde att du fick de här signalerna? Det är det som är det sjuka egentligen då. Jag har ju alltid varit väldigt intuitiv. Och det var nog tack vare det som jag förstod att nu är det illa. Så att från början så var det var inte som att han sa. Det finns ju de som själva skriker på hjälp. Jag kommer ta mitt liv. Alltså lite så. Och det är ju också illa. Men... James pratade inte om det. Alltså han sa inte själv till mig att jag vill inte leva längre, jag behöver hjälp. Utan han sa ingenting. Jag bara märkte hur dåligt han mådde. Och jag började få en känsla av att, men gud, när jag gick in och duschade till exempel så fick jag en känsla av, men jag tänker om han hänger i taket när jag kommer ut. Och så fick jag liksom så här, fick jag skynda mig ut och så såg jag att han satt kvar i soffan. Och bara, så den känslan hade jag jätteofta. Och det här var alltså ungefär 2 år innan han tog sitt liv. Så att till slut då, när han skickar ett långt sms till mig, så när jag läser det så läser jag det som om det vore ett självmordsbrev. Och det var egentligen inte så klart, alltså så tydligt, utan det var mer så här, jag visste att han skrev inte långa sms.
han hade dyslexi bland annat. Så att jag visste att när han skriver ett sms på en mening, så visste jag att då har han suttit i 10 minuter och funderat på hur han ska formulera sig. Så att när det liksom kommer det där långa smset, så vet jag att det här har han lagt ner 1-2 timmar på. Och då skrev han ju liksom att ni skulle få det bättre utan mig. Det är bättre att att jag lämnar er. Alltså lite så. Och jag minns att jag var på jobbet då. Och då var det så här, tog hjälp av mina kollegor. Liksom, det här är inte bra. Liksom. De fick läsa också. Och de kunde nog inte se det lika tydligt som jag såg det. Eftersom att jag känner James. Men jag, i och med att jag redan var på sjukhuset, så ringde jag då internt till psyk. Och bara, shit, vad ska jag göra? Liksom? Jag känner så starkt att det här är inte bra. Och hon sa att jag skulle säga att känner du så måste ni komma in. Och jag var så, jag vet inte om jag kommer få med mig honom in. Men jag kommer hem i alla fall, och då säger jag till honom att jag vill att vi åker in. Och då så säger han första gången att okej, jag följer med. Jag förstår att jag inte klarar det här själv längre. Och då har han alltså gått och bara bitit ihop lång tid. För innan var det ju liksom att han hade en depression, men inte så att jag trodde att det var någon fara. Utan som vi allihopa kan känna ibland, att man liksom, ja men det är lite tyngre att gå upp på morgonen. Och man är lite nere. Man är lite nere, men precis, det kan vara en period på 1-2 månader och sen blir det bättre igen. Så tänkte jag mer från början. Men när vi kommer in då till psyk, så får han ju frågan direkt. Har du planer på att ta ditt liv? Och han bara, ja, det har jag. Hur tänker du göra? Och då berättade han ju. Han hade en plan. Han berättade precis vad han skulle göra. Och jag sitter ju bredvid och bara tittar på honom. Och bara liksom... Jag är helt stum. Och bara liksom... Jag såg att det här är någonting han tänker göra. Kommer du ihåg den känslan som sköljde över då? För att när jag sitter och lyssnar på det när du berättar, så jag är nästan lite tårögd. Jag tycker det är väldigt fint av att du delar med dig. Och så försöker jag tänka mig in i den situationen om min partner skulle eller om jag skulle sitta i din stol, så att säga, där. Alltså vad gjorde det ont hos dig, eller kände du att... Fruktansvärt ont. Såklart. Men ja, jag tänker att tar man på sig det själv, eller gjorde du det? Gud, jag måste tänka om jag minns hur jag tänkte just där och då. Vi har haft så många vändor där vi åkt in till psyk. Men för mig var det liksom som om all luft gick ur mig. Men gud, hur ska vi reda ut det här? Hur ska jag någonsin få honom att älska livet igen? Men det kände jag ju verkligen, det låg på mina axlar. Det jag inte förstod då, det var att jag var jättemedberoende. Alltså extremt medberoende. Så att i mig då, som medberoende, så... det här är en vanlig missuppfattning, för då tänker man att... Men, han drack ju inte alkohol, eller han var ju inte drogmissbrukare, så att då kan man ju inte vara medberoende. Så tänkte nog jag innan, att det här var ju psykisk ohälsa, liksom. Det var ju något annat. Men själva grejen är densamma. Det som aktiveras i den som står bredvid är precis detsamma. Lite så att man trippar på tå, man känner att hela världens ansvar är på mina axlar. Så att jag började ju i det där. Eller jag hade ju redan säkert kört igång med det. Men just att jag vill ta allt ifrån hans axlar, så han inte känner att livet är jobbigt. Så att han inte ska behöva bära något. Det är bara det att ju mer jag tar, desto mer risk är att jag också går under. Blir ändå destruktivt på något sätt? Jättedestruktivt. På alla, alltså på alla håll och kanter. För att ju mindre ansvar han behöver ta, desto mindre ansvar tar han. Och det är ju mitt fel. Alltså att jag tar det på mig. Det är aldrig bra att ta bort någons ansvar ifrån sig själv. Men det måste vara varit väldigt frustrerande för dig i den här situationen. Du måste ju någon gång känna typ så här, rycka tag igen och liksom vakna tillbaka till den James jag kände. Och även ni har ju barn också tillsammans. Ja. Jag vet inte hur gamla de var, men jag hade 2 barn med mig sen innan då i vårt förhållande, och sen då fick jag 2 gemensamma med honom. Och så var vi gifta också. Och barnen, hur gamla var de när detta hände? De yngsta, alltså våra gemensamma, de var 3 och 5. Tre och fem. Ja.
Kunde du någon gång säga till honom typ så här, ser du inte liksom så här, hur kan du tänka den här tanken när du visst barn? Jo, ja, jämt. Det var så här, men hur kan du vilja lämna det här? Eller liksom, kan du inte se vad du har? Men jag förstår att det gjorde att han mådde nästan ännu sämre. För han var så här, jo, jag ser. Och jag fattar inte varför jag känner så här när jag borde vara jätteglad. För han hade allt. Mm. Ett bra jobb, en bra tjänst, välbetalt, vänner runt sig. Alltså vi hade ju liksom ett umgänge, vilket han då i slutändan tyckte bara att det var jobbigt. Han grejade inte att umgås med människor. Och det gjorde ju att jag också tyckte det var jättejobbigt. För jag, direkt när vi kom in i ett sammanhang där det var människor och vi hade middag eller något sånt, kunde jag ju se i hans ögon hur han bara ville liksom försvinna under jord. Och det gjorde att då tyckte inte jag heller att det var kul längre. För mina tentakler var ju ute hela tiden. För gud, hur mår han nu och hur känns det här nu? Så att ingenting blev ju till slut kul. Jag kunde känna att i ett år lyckades jag. Alltså fram tills ett år innan han dog. Så kunde jag ändå känna att, men jag älskar ju fortfarande livet. Jag tycker fortfarande att det är kul att upptäcka saker och ting. Och umgås med mina vänner och liksom. Men under det sista året så var det så här, jag tycker ingenting är kul längre. Alltså verkligen ingenting. Hur ska det här gå överhuvudtaget? Det är klart, när man lever mellan oron och på helspänn också och försöker pejla av och känna av läget hos, hos sin partner då, om mår jag bra eller mår jag dåligt, och försöka lyfta eller hålla tillbaka, så det är klart att det blir en fruktansvärd anspänning, tänker jag. Ja, verkligen. Nej, det var en period i mitt liv där jag liksom verkligen gick på autopilot och bara liksom det här, jag måste bara hålla nu för att det här ska liksom funka. Det var mitt ansvar, kändes som, att jag ska få honom att leva. Men blev det på något vis att du stängde av dig själv och dina egna känslor, eller? Nej, det gjorde jag nog inte. Men det blir så konstigt, för den jag lever med, jag vill leva, och den jag lever med vill ingen heller nå dö. Det är ju liksom någon man har liksom gått parallellt med. Man har haft liksom liknande mål och liksom tankar om vad man vill i livet. Och då plötsligt så blev det ju liksom så. Där gick våra mål gick helt åt olika håll. Jag kommer inte ihåg frågan. Jag kommer av mina känslor. Just det, precis. Nej, jag stängde nog inte av mina känslor, men det gjorde att jag pratade inte med honom om det. Nej. Eller han klarade inte riktigt av att höra hur jag mådde. Utan det handlade mest om honom. Och jag lät det mest handla om honom. Men det är så att han distanserade sig från dig helt och hållet, eller hur var er vardag? Var det typ så att han höll sig för sig själv och du fick ta hand om barnen och era biten? Nej, egentligen inte. Nej. Utan han pushade sig själv så hårt. Mm. Jag var ju såhär, men gud, gå och lägg dig någonting. Alltså gå och träna, eller liksom, vad vill du göra med ditt? Jag försökte hela tiden så här, men gud, han gick någon kurs i gärdsgård. Och göra gärdsgård, och han var riktigt grym på det. Och jag sa, men det här tyckte du var kul. Alltså starta eget. Alltså gör det här, det du brinner för. Jag försökte verkligen pusha. Medan han var såhär, nej det kan man inte göra. Nej, det kan man. Alltså han levde så i en, med så mycket remmar runt sig. Alltså såhär, så kan man inte göra. Nej, så här måste det vara. Så att han var verkligen så här, nej, jag måste fixa de här sakerna. Fast jag tyckte att, men du mår ju inte bra. Mm. Han var alltså, under de här åren så var han sjukskriven i en månad och mådde jättedåligt, för att han kände sig så himla dålig för att han var sjukskriven. För att man ska jobba. Man bara biter sig i läppen och så liksom tar man i. Medan jag var så här, fast du är på väg att dö. Alltså, du måste fundera på vad du vill med ditt liv. Så att du vill leva. Och jag tror att det är också en väldigt viktig grej att punktera, att det är väldigt många människor i vissa generationer, vissa åldrar, som verkligen pushar sig när det gäller arbetet och tänker typ så här, det är fel att sjuka med sig, det är fel att inte gå till jobbet, och det är att man verkligen skapar en ohälsa för sitt arbete. Jag tror att det är väldigt viktigt att försöka liksom förstå typ att arbetet är verkligen inte allt, även om det är viktigt. Mm. Och jag tror, jag är likadan, jag kan verkligen pusha mig själv i arbete även om jag vet att det är fel. Mm. Men, och man hamnar ju oftast kanske i en mindre depression, som du sa, i 1-2 månader och inte orkar med kanske hela omvärlden.
Men man tror ju alltid att man kan komma ur dem, men det är inte alltid man kanske gör det. Mm. Nej, men precis. Så egentligen, det var först när han dog som jag, det slog mig inte direkt, men efter ett tag så var det så här, men gud, jobbet är inte viktigt för mig. Det är ju, vad är egentligen viktigast för mig? Och varför lever jag? Vad vill jag göra med mitt liv? För då hade jag ju liksom gått och gjort allt för hans liv, för att han skulle leva. Och sen när han dog så blev ju bara tyst. Mm. Så här, vad ska jag nu göra med mitt liv? Det är ju det här som har varit mitt mission liksom. Mm. Att hjälpa honom. Jag vet ju, jag läste en artikel om hur det hade gått väga och hur polisen kom och knacka på och så vidare. Mm. Och det finns ju att läsa på lite platser om man vill. Mm. Jag tänker lite grann så här, en fråga som jag tänkt, som jag tänkt att du kanske inte har fått ställt i alla fall på offentlig plats eller offentlig podd eller nyhetsmorgon. Mm. Du är tillsammans nu med Andreas, mm. Som är en av Sveriges största och kanske Nordens och Europas mest största medium. Mm. Har han någonsin kommit tillbaka, James, och förklarat någonting för dig? Ja, det har han. Och det har han gjort till mig egentligen, inte genom Andreas. Inte genom Andreas. Den första veckan när efter att han hade gått bort, då hade han inte fått frid, kan jag ju säga. Då var han fortfarande kvar här. Och då kände jag honom så nära och så påtagligt. Ni vet, så att det är obehagligt. Det är inte riktigt, jag kände att han inte hade fått ro. Plus att jag ville inget hellre än att dö själv. Jag var verkligen så här, jag vill, i det här livet så vill jag inte mer. Det här vill jag inte vara med om. Att det gjorde så ont. Det kändes som att någon slet itu mig i bitar. Tills jag förstod att det här är ju hans känslor. Det var ju så här han kände. För när det är någon som inte har gått över och när de står så där nära, då har jag lätt för att känna exakt som de kände. Och så kände jag med James jättetydligt. Så jag fick faktiskt hjälp av en som hade gått, en kurs hos Terry Evans, och hon var en kursare med mig då. Och hon hjälpte mig. Vi gjorde tillsammans då så att James fick komma över. Och jag var ju så här, varför kommer du inte till mig, James? Men alltså, ja, man är ju så här, när man är själv i det, så jag var så liksom paralyserad, om man ska säga. Men han var ju där hela tiden, så att det blev på ett jätteobehagligt sätt. Men det som händer då efter att vi har lyckats fått över honom, det är att jag har ju mest upplevelser när jag sover. Mm. Och egentligen så tog det en vecka innan jag sov första gången en hel natt. Jag låg vaken hela tiden. Jag var bara så här i massa ångest och känslor. När jag sov första natten, då möter jag James. Och då är det som att jag kommer till en stor korridor, om ni tänker er en skolkorridor som är ganska gles. Med dörrar då på ena sidan till olika salar och på andra sidan är det fönster. Och jag står på ena sidan och på ena kortsidan då, och på andra sidan så är det en stor soffa och där ligger James. Så att jag springer ju fram till honom och liksom stoppar in min hand under, för jag förstår ju att han inte är helt okej i sin kropp med tanke på att han har tagit sitt liv. Och när jag liksom nuddar honom, då är det som att han transformeras till att bli den jag gifte mig med. Han var ju väldigt, väldigt mager i slutet, dels av medicinering. Och att han faktiskt inte hade någon aptit. Men då blev han liksom den som jag kände igen honom som. Så då satt vi där i soffan och han berättade för mig. Då säger han att jag förstår ju nu att du älskade mig. Jag förstod inte det. För att jag hatar mig själv. Och jag har verkligen trott att varenda människa här ute har hatat mig också. Alltså att han inte kunnat sett längre än hur mycket han själv tyckte om sig själv. Och han tyckte inte om sig själv. Så att han har ju liksom, han berättade det där för mig. Och det kändes så fint. I och med att, jag fortsätter med, tänker på det här med soffan då. När vi sitter där så berättade han också för mig att du ska ju leva. Du ska ju inte, alltså för att jag, utan det här är ju, du har ju hela livet framför dig. Mm. Och när vi ställer oss upp så,
så kramar vi om varandra och vi vet om att det här är liksom, nu tar vi det här farvälet som vi inte fick. Och sen går han iväg i korridoren och jag står och tittar på honom och så ser vi att han bara liksom löses upp. Och jag går in i klassrummet som ligger närmast och jag böjer mig ner till mina skor eller mina fötter och så knyter jag av mig mina röda Converse-skor som jag hade tagit på mig då för att jag själv inte heller ville längre och ställt mig ute i korridoren. Men nu gick jag liksom in i det här klassrummet igen och för mig var det var så himla tydligt att det här är livets hårda skola. Och jag var beredd att också hoppa av den, men han liksom stopp här nu. Det här är jättekänslosamt att prata om. Jag förstår. Jag vet också att det står massa andra skor där. Jättemycket skor. Men jag är beredd att liksom ta med dem igen och gå in och fortsätta. Hur jobbigt än är. Men jag tänker dig att tror du att du fick den kontakten med någon för att du har den här mediala sidan också, tänker ja, jag. Ja. Helt och, övertygad om det. Ja, och han måste ha känt det också att men jag kan komma tillbaka till Jenny och vi kan få prata ut i någon situationstecken och det måste ju kännas helt fantastiskt även fast det är väldigt, väldigt sorgligt. Mm. Det kändes jättebra och han har ju kommit flera gånger efter det. Framförallt om det är någon, med någon varning liksom, att nu får du akta dig för den här personen. Och så vidare. Men jätteskönt med tanke på att han var väldigt cementerad i att det finns ingenting efter. Så att han tyckte att det jag höll på med var ju bara okej. Okay, liksom. Du får väl hålla på med det du gör, men det finns inget igen nu. Så, att, ja. Så han var så här, när man dör, då blir det bara svart. Och jag, när vi satt och pratade om det så var det så här, då var det inte närheten att han skulle ta sitt liv, utan då var det så här allmänt. Den dagen du dör, då kommer du få se att jag har rätt och du har fel. Och det kan han ju skratta åt ibland nu, för att han förstår ju nu att han finns kvar. Men om vi ska prata om Jenny, vem du är egentligen, så är det så att du börjar ändå som tidig ålder känna att du kanske har varit med och påtagliga situationer och haft förmodligen bra magkänsla i livet och så vidare. Har din familj också varit väldigt öppna till det andliga? Nej, det vore synd att säga. Jag tror att mycket hade sett annorlunda ut om det skulle vara så att jag hade haft, det låter fel att säga det, stödet. Jag har haft jättebra, alltså mina föräldrar är helt fantastiska. Men jag tror att som förälder, framförallt på 80-talet, när jag växte upp, så ville man ju liksom skydda barnen. Att det där finns inte. Men i min värld så var det ju så här, fast det står någon i mitt rum. Och jag ser ju precis hur den ser ut. Eller likadant om mina drömmar. Jag kan säga till min mamma nu, liksom, tänk mamma, om du hade liksom skrivit ner eller verkligen lyssnat på allt jag berättade varje morgon vad jag hade drömt. Då hade ju du liksom haft facit inför varje dag, liksom, vad som skulle hända. Men då, alltså de trodde ju att det var bäst då. Att liksom, men det finns inget. Jag var livrädd som liten. För att det blir ju jätteläskigt när jag ser att någon är i mitt rum och jag hör och jag känner hur någon tar i mig. Och det här var alltså varje natt. Så att jag har sett trauman från när jag är liten. Just för att jag var så mörkrädd. Kommer du ihåg den första gången du upplevde det här? Eller är det som att du hade så många sådana upplevelser när du var liten så att det kanske flyter ihop med? Eller förstår du vad jag tänker? Jag förstår precis hur du tänker. Och jag tror att det blev liksom samlings... Jag minns inte vilken av gångerna som var den första. Utan det var liksom så här, jag hade någon som hasade på min matta. Och det kändes som en man. Och jag vågade inte titta. Så att jag låg liksom under täcket och bara liksom helt ihop. Kurad och det spelar ingen roll hur mycket jag svettas. Jag låg så hela nätterna. Och vi prövade liksom allt. Lamporna tända, öronproppar, radio på. Men det spelar ingen roll. Jag hörde ju det här varje natt. Och sen till slut kom det ju fram till sängen och liksom satte sig där. Det var så hasande på min matta också. Men däremot så minns jag att jag såg min morfar. Och då var jag 9 år. Och då kom han liksom in i mitt rum mitt i natten. Jag låg ju i sängen och liggandes och ser hur han kommer in och ställer sig. Och jag är ju helt så här morfar liksom. Och bara springer fram och kramar om honom. Och då var det så här, nästan som man ser på film.
Men det var nog också så jag hade i tanken och det var så han visade sig för mig. Det var liksom ingen läskighet över det överhuvudtaget, utan han var ganska så här skimrande, alltså lysande, som en ängel liksom. Och det var väldigt fint. Så jag vet att jag alltid har stått och pratat med, alltså när morfar dog och jag spelade klarinett och han älskade att jag spelade klarinett och han hade köpt något så här notställ till mig och var så här, om du fortsätter spela klarinett ska jag köpa en egen till dig. Så jag vet att när han hade dött så kunde jag stå och prata med honom, titta ut genom fönstret och bara så här, nu ska jag spela för dig morfar. Och kunde också så här, kan inte, när du hör mig nu, kan inte du göra liksom, kan inte du röra gardinen lite grann så att jag vet. Och så kunde gardinen liksom röra sig. Men det här gjorde jag lite i smyg, för jag visste att ingen idé att jag, alltså redan där fick jag ju lära mig att jag är ju ensam i det här. Så det är ingen idé att jag ens säger någonting till någon.